Hej på er allihopa. Det är fredag idag. Det är fredagsutmaningen som gäller. Och jag gjorde som så att jag gick ut på Instagram och frågade er vilken jag skulle ta. Vilken jag skulle börja med. Och så här ser den ut förresten. Nagan. Jag visade bara den där innan jag såg den här. Men jag la ut den även på Facebook och dittan och dattan. Och jag var tvungen att räkna ut. Eller räkna hur många som var. Och två stycken, eller en ena sa att jag skulle ta bägge två. Ingen minns en fegis. Och den andra, han sa nummer 5. Så det är frågetecken på dem. Men annars så är det faktiskt Ghost Insane som vi ska testa på idag. Så att den här lilla rackaren får vi testa nästa vecka. Nästa fredag får vi göra. Insane Ghost Pepper Peanut. Lite cayennepeppar och paprikapulver och vitlökspulver och bla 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 bla. Titta på det. Ja. Vi gör som så att jag får visa upp en hur den ser ut. Det här. Se lite pulver på den. Sting direkt på tungan. Men du tar kör. Nej men. Det är alltså Insane Ghost Pepper Peanut. These peanuts are made for the world's hottest chili. Please use it. Vad kan jag prata? Jag har onött ut henne. Extreme care. Jag ska hitta mig en kamera nu. Hej, välkommen. Ja. Annars då? Det är bra. Det är faktiskt väldigt goda. Nu börjar hettan komma. Det är kontroll. Hur börjar hettan? Tungan. Och så pulver. Nu regnar man också.
Nu är varmt. Nu börjar det bli varmt. Det var den påsen. Det går ju bra om man tar dem en i taget. Jag vart nu lite stängd nu. Men. Den är ju tom. Nu ska vi se. Den är tom. Känner jag läppen? Ja. Börja nu. Slappna av. Ja. Börja nu. Ja. Tackar för mig. Hoppas ni gillar klippet. Så kan vi försöka få det här klippet till, ja, jag minns i alla fall 100 visningar. Och sen man kanske ska börja låt 10 likes kanske. Och vi har nu börjat bänna 10 likes, 20 likes, 200 000 kanske. Ja. Nej. Tack för att ni finns på min kanal. Och tack för att ni väntar tills jag gör såna här galenskaper. Ni är bäst. Och så ses vi nästa vecka. Då blir det den här rackaren. Tack för mig.